Ja, vi söker Epic Autolama Gamery. Vi tar Gashi, vem Gashi? Squad. Kom igen grabbar, det är mörktigt. Varför är man going soon? Ja, jag står i resmin då. Okej, så där. Då ser jag. Chavidi, Chavidi. Behind you, behind you, behind the spike. Co sa dzieje? Boy. Dobra, cheater. On to defuzuje. On to plecza pustił! On to pustił! On to pustił!